car. Mm-hmm. To you, he used to. It's a daily shower, by the way. He went down without us. This is probably the third floor. I know this. Here it is. I thought it would be on this side. Du passar stoppknappen för i helvete. Men fastnar han. Jag står ingen mer. Förlåt. Och dörren också, sånt där åker det så här. Jo. Sen jag skulle veta hela turen. Om jag har tagit en hel tur jag sagt livet av på ettan. Nej, det har du visst gjort. Nej, bara 1-4. 1-4, 4-0 antaget. Nej, men det stannar på ettan. Det var inte hela vägen. Så. Jag hade inte lyssnat på maskinen, men det var... Okej. Okay. Tryck på 3 också. Tryck på 3? 3, ja. Det var inte bra. Vänta med att trycka nu tills jag får ta en cab. Du flytta på dig. Det finns ingen dörrknapp i den här. Nej, det där är det jag ville haft för att kunna lyssna. 82 sådär. Nej, det är inte. There are tools and that's it.